파티가 한창 인화 중 따분한 표정의 한 여자. 시시한 파티가 지루해진 그녀는 무슨 일 있으면 연락하라던 아빠에게 데리러 와달라며 전화를 겁니다. 하지만 그 시각 아빠는 불륜녀와 격렬한 시간을 보내느라 전화를 받지 못했죠. 결국 아만다는 혼자서라도 집으로 가기로 합니다. 낯선 차 한 대가 아만다를 부르는데 그리고 다음날 아침 Amanda, du kommer för sent. 아만다는 밤새 집에 들어오지 않은 듯합니다. Du, Amanda är inte hemma. Va? Nej, men hon måste ha sovit över hos Ebba. 그때 누군가 집으로 찾아오는데 Hej Mira. Hej. 남편의 비서이자 불륜 상대인 미라였습니다. Harald har glömt den här. Jag var tidigt på jobbet och såg att den låg där på hans skrivbord. Det är ett kaos här. Det är Lucia-firande. Sena här, varsågod. Jag hittade den nu i min bil. Jag tror att han vet. Vi måste sluta med det här. Ja, då får vi försöka vara lite mer försiktiga. Nej, Harald. Nej. 그제서야 핸드폰을 확인해 보는데 딸의 부재중 전화를 알게 됩니다. 일단은 파티가 열렸던 친구의 집으로 가봅니다. Hej. Hej. Är Amanda här? Nej. Hon var väl här igår på er fest? Jo, men hon gick. Men när gick hon? Vet inte. 그렇게 별 수학 없이 집으로 복귀하는데 집 앞에 경찰차가 있었습니다. Vad är det som har hänt? Nej, men det var jag som ringde. Jag vågar inte vänta längre. Jag var precis hos Ebba. Hon säger att Amanda gick därifrån någon gång i natt. Jag fick det här i natt. Jag hade inte telefonen hemma. Jag var på jobbet. Vi har redan patruller som är ute och letar. Du skulle behöva ett klädesplagg som Amanda använt till sökhunden. Visst, jag går och hämtar. 그리고 잠시 후 수색을 돕기 위해 모인 자원봉사자들, 그리고 이 모습을 때마침 휴가를 맞아 이 동네로 놀러온 다른 지역의 경찰 한나가 보게 됩니다. Hej. Hej. 자신도 수색을 돕겠다고 자청하죠. Kan jag få er uppmärksamhet? Ja, vi får hålla på så länge som ljuset tillåter, eller hur? Stort lycka till. Nu hittar vi Amanda. 그러다 한 창고에서 Hallå! Jag hittade någonting här borta. 아만다의 자전거를 발견합니다. Det där känns inget bra. 어느덧 날은 어두워지고 Tack för idag allihopa. Vi fortsätter imorgon när ljuset är tillbaka. Men släpp mig! Vi måste fortsätta leta. Vi måste fortsätta. Nej, det är inte alls mörkt. Snälla! Vad fan! Gör ingenting. Rör inte mig. 그날 밤 불륜녀 미라의 집. Sen på lokalnyheterna igen. Ja. Men jag menar, du kommer väl jobba med någon annan? Vad pratar du om? Han lär väl inte kunna jobba på ett tag nu. Visar precis från presskonferensen igen. 미라는 남편이 갑자기 하랄드 얘기를 꺼내는 게 혹시라도 불륜을 눈치챈 건 아닌지 신경 쓰입니다. 그리고 그날 저녁 아만다의 집에서 이상한 사건이 벌어지는데 Lute! Kom fram! Pappa! Kom! Låt inte Lute! 반려견이 사망한 채로 발견됩니다. 그리고 다음날 이른 새벽 근처의 스키장이 개장 준비를 하는데 그런데 리프트에 웬 사람의 형체가 보입니다.
아만다의 시신이었죠. 잠시 후 한나가 스키장에 찾아옵니다. Du har avspärrat det. Jag är inlånad från Stockholm över jul. 사건을 본격적으로 돕고 싶었던 한나가 이곳 청장에게 임시 발령을 신청했던 것이었죠. Det är ingen som har sagt något till mig. Okej, du kan ju ringa henne. 한나가 수상하다고 생각한 현지 경찰 다니엘은 직접 확인 전화까지 해봅니다. Tack. Välkommen, Daniel Lindskog. 그렇게 이들은 현장 조사를 시작하는데 Hur länge har hon varit död? Vi får se vad teknikerna säger när de kommer hit. Det är så här efter att liften stängde igår. Eller om hon dödades tidigare någon annanstans. 그리고 잠시 후 두 사람은 부고 소식을 알리러 아만다의 집으로 향합니다. Ska vi? 두 경찰은 범인의 단서를 찾기 위해 아만다의 방을 수색해봅니다. 웬 현금 다발을 발견하는데 Du, vi hittade de här pengarna. Vet du vad det är för? Amanda använde aldrig kontanter. Hon använde kort och Swish. Jag kom upp för att berätta att vi hittade vår hund död igår. Ja, vi kollar upp det. 한나와 다니엘은 곧바로 경찰서로 복귀하고 Det här är rättsläkare Ylva Nalla. Vet vi något mer om tidpunkten? Alltså, hon har ju varit död i minst ett dygn. Men varför flytta henne till liften? Den som dödade Amanda fick kanske skuldkänslor. Mördaren kanske ville att hon skulle hittas. 그리고 잠시 후 다니엘은 경찰청장을 찾아갑니다. Gick det inte lite för fort med Hanna Allander? Men vi behöver folk och hon var tillgänglig. Men vad vet vi om henne? Ja, men vill du kolla upp henne så är det helt okej för mig. 그날 밤 늦게까지 야근을 하던 한나는 파티 당일의 동영상들을 살펴보다가 파티장 밖에 있던 수상한 차량을 발견합니다. 곧바로 다니엘에게 연락을 해보는데 Hallå? Det stod en bil utanför Ebbas hus klockan 2 på natten. Vi måste kolla med någon av ungdomarna om... Vänta, va? En gång till. Kunde inte det här vänta till imorgon? Förlåt. Ja, såklart. Förlåt. Ja, vi hörs imorgon. 다음 날 아침 경찰서로 출근한 다니엘은 한나의 뒷조사를 부탁한 동료로부터 전화를 받습니다. Vadå, har de flyttat Hanna till Åre? Ja, över nyår bara. Det låter jävligt konstigt. Jag har hört att hon är under utredning. Utreds? För vad? Alltså... 전화를 끊은 다니엘은 한나를 따로 불러내죠. Är du avstängd från din tjänst? Medan en utredning pågår. Du har trakasserat en kollega. Som jag inte ska kommentera. Jag tänkte att du kanske ville ta chansen och ge din version. Du, jag ska vara här en månad och jag är inte avstängd. Tobias har hittat något på en av mobilerna. Jag tror vi måste höra Ebba Niemi igen. Vi får prata mer om det här sen. 그렇게 두 사람은 어색한 분위기 속에 아만다의 친구 에바의 집으로 향합니다. 사건 당일 에바와 아만다가 심한 말다툼을 했다는 목격담이 들려왔기 때문이죠. Nej, alltså jag kommer inte ihåg det där. Det måste ha varit något skojbråk eller så. Hur var det då? Vi behöver veta vad som hände med henne. Jag var full. Jag minns inte. Tack. 그렇게 별 수확 없이 복귀하고 말았죠. Hej. Vill du följa med och äta? Du och jag? Och Anton och Raffe. Så kom vi går och hör vad Raffe har fått fram mobilen. Ja, gärna. Ja, så vad gör du i Stockholm då? Jag är på brott i nära relation. Det är rätt tungt, va? Ja, kom du upp ensam, eller? Är du gift? Nyligen dumpad. Oj. Up for grabs. Tack så mycket. Tack för idag.
Vi ses imorgon. Det gör vi. Godnatt. Godnatt. 그리고 다음날 아만다의 아빠 하랄드는 외딴 곳에서 불륜녀 미라를 만납니다. Vet Fredrik om oss? Han hittade min telefon i din bil. Nej. 그리고 잠시 후 혼자 스키를 타고 있던 하랄드에게 미라의 남편 프레드릭이 다가옵니다. Jag beklagar verkligen det som har hänt. Men sök inte tröst hos min fru. 프레드릭이 이미 불륜을 알고 있었다는 사실에 하랄드는 크게 당황합니다. 그 길로 경찰서로 향한 하랄드는 프레드릭이 유력한 용의자라며 조사를 부탁하죠. Och dödat min dotter. Och då har han bestämt sig för att hämnas. Jag har haft ett förhållande med hans fru i ett halvår. Du måste hjälpa mig. Okej. Vi ska prata om honom. Bra. 그렇게 경찰들은 프레드릭의 집을 찾아가는데 För fan, säg vad det handlar om. Amanda halvår sedan. Okej, men förklara då för mig. Jag var inte ens här. Och jag åkte inte därifrån förrän på morgonen. Det kan både han och hans fru intyga om det är så att det... 형의 전화번호까지 적어주며 억울해합니다. Du känner väl Harald? Var du förbannad på honom? Varför skulle jag varit förbannad på honom? Fredrik, vi vet att du hittade Haralds telefon i hennes bil. Kanske jag gjorde, jag minns inte. Nähä. Och du undrade aldrig hur Haralds telefon hade hamnat i din frus bil? Tänkte att det kanske är något mer än jobb mellan dem. Men blir man bedragen så blir man jävligt arg. Dum, som inte har fattat något. Vill man ge igen, då har man plötsligt gjort något som man inte kan ta tillbaka. Jag tänker inte säga något mer. Då vill jag ha advokat. Det har man väl rätt till, eller hur? Vi hör av oss. 그리고 다음날 하랄드는 프레드릭의 직장으로 향합니다. Vad vill du? Du ska erkänna att du dödade min dotter. Gå härifrån. Gå härifrån! 옆에 있던 전동공구를 집어드는 하랄드. Du ska berätta för mig vad du har gjort. Du fick reda på mig och Mira. Vad gjorde du då? Du kanske har fått vad du har förtjänat. 그때 신고를 받은 경찰이 들이닥치는데 Lägg ner den där! Berätta för mig vad du har gjort! Lyssna på mig, snälla. Inte han. Färddatorn i hans bil bekräftar att han var i Sollefteå hela natten. Vi har 3 personer som intygar att han sov där. Jag sa ju det. Jag har inte mördat Amanda. Men eran gulliga jävla hund har jag förgiftat. 그리고 그 시각 우울감에 방에만 틀어박혀 있던 아만다의 엄마는 부엌에서 요리하는 소리가 들리자 주방으로 가봅니다. Vad gör du här? Nej, vi behöver ingen ställe idag. I'm sorry, they seemed hungry. 주기적으로 와주는 청소회사 직원이 아이들이 측은해 보인다며 요리를 해주고 있었죠. Sorry, okay. Bye. 그때 아만다의 엄마는 문득 청소 직원이 아만다와 단둘이 자주 대화를 나누던 걸 떠올립니다. 혹시라도 사건과 관련이 있을까 싶어서 한나에게 연락을 해보죠. Vem är det som städar och säger vad heter hon? Sura heter hon. Amanda tyckte väldigt mycket om henne. 한나는 청소업체의 전단지를 확인해 보는데 전단지에 적혀 있는 글자가 아만다의 방에서 발견된 돈 봉투의 글자와 일치했습니다. 한나는 곧바로 주우라의 집으로 향해 보죠. Hi Sura, I work with the police. Can I come in? Sura, could you tell me about the money in the envelope? 그러자 주우라는 뜻밖의 이야기를 해줍니다. She always wanted the best for everyone. 사실 주우라가 일하고 있던 청소업체는 외국인 노동자들을 착취하던 악덕업체였습니다. I owed money for the tickets to come here. Then my passport was taken. So, for the rent for this place, for the food, I had to take things from the house. Amanda caught me.
그런데 사정을 들은 아만다는 주우라를 나무라기는커녕 고국으로 돌아갈 수 있게 도와주겠다며 자신들의 물건까지 중고시장에 판매하며 돈을 모아주고 있던 것이었습니다. Soon I'd be able to go home. 한나는 곧바로 청소업체 사장의 집으로 가보는데 Hej, Hanna Lander från polisen. 하지만 사장의 남편만 있을 뿐 사장은 집에 없었죠. Men hon är inte hemma nu, men någonting jag kan... Nej, men det är lugnt. Du kan be Annika ringa mig bara. Ja, absolut. 한나는 다시 주우라의 집으로 돌아오는데 Zoran, could you... Are you expecting anyone? No. Öppna dörren. 청소업체 사장의 남편이 총을 들고 나타났습니다. Backa! Ta det lugnt. Backa! Ja, ta det lugnt. 총을 뺏긴 남자는 당황해서 도망가는데 Zora, I need to go, but I'll call for help, okay? 그렇게 추격이 시작되고 Det är en misstänkt, identifierad som Bo Lund. Jag behöver omedelbar förstärkning. Jag följer en grå pickup söderut mot... 그런데 코너를 돌자마자 남자의 차가 보이지 않습니다. 그리고 그 순간 남자는 흉기를 챙겨 한나에게 향하는데 남자가 다가오는 걸 발견한 한나는 서둘러 근처 숲속으로 몸을 숨깁니다. 한나를 못 찾은 남자는 일단 현장을 벗어나죠. 그런데 결국 차가 멈추며 남자는 체포를 당하고 맙니다. 그리고 그때 지원 요청을 듣고 온 다니엘이 도착하는데 Var är Hanna Lander? Jag har inte varit i kontakt med henne. Var är hon någonstans? Jag vet inte var hon är någonstans. nej. 차 사고가 난 흔적을 발견하죠. Hanna! Hanna! Hanna, inte somna nu, okej? Försök hålla dig vaken. Hur går det att lyssna på det? Svårt för dig ibland. Vad hände i Stockholm? En kvinna mördades. Var polis. 2 kollegor av honom. Alibi. Jag var säker på att de ljög. Jag försökte avslöja dem. Jag blev anmäld för trakasserier. Jag kanske gick för långt. Jag vet faktiskt inte längre. Du okej? De är här snart. Somna inte, okej? 그리고 다음날 드디어 모든 내막이 밝혀지는데 Hon var ju på spåren, eller hur? Är det inte lika bra att du berättar nu? Drev ju Fjällstedt till botten. Så jag tog över ekonomin för att jag... Personalkostnaderna, men gick för långt. Grov människohandel. 그렇게 외국인 노동자들의 여권까지 빼앗고 헐값으로 강제 노동을 시키고 있던 사장의 남편은 어느 날 내막을 알아낸 아만다로부터 방문을 받습니다. Hej, vad är det? Ge mig Zoras pass. Va? Människohandel, tvångsarbete, trafficking. Ja, du är full och du pratar massa dumheter. Försvinn härifrån! 그리고 파티가 있던 그날 Hej, förlåt. Jag kan köra hem dig. Det är ju jättekallt ute nu. Vi måste kunna prata om det här. Du, jag känner din pappa. Okej. Jag bor åt andra hållet. Ska bara prata lite först. Du måste ju förstå att jag gör ju Zoran en tjänst.
För hon ville jobba och sen så ville hon skicka hem pengar till sin familj. Men ge mig hennes pass då. Ja, så glömmer vi det sen. Ingen annan behöver ju veta någonting om det här sen. Okej? Alltså det är så jävla typiskt. Vadå? Att du tror att du kan komma undan med vad fan som helst. Gubbjävel. Nej, Amanda, vänta! Amanda, lugn! Du har missförstått allt! Hjälp! Hjälp! Tyst! Hjälp! 그렇게 충동적으로 범행을 저지르고 말았죠. 잠시 후 한나의 병실에 다니엘이 찾아옵니다. Hej. Hej. Får se. Det var inte så farligt. Är han häktad? Ja, han har erkänt. Är det okej? Ja. Men du hittade mig i tid. Vad tror du om att stanna lite längre i år? Söka fast tjänster. Jag kan ge bra referenser. 지금 보신 작품은 넷플릭스 오리지널 오래살인이라는 드라마로 스웨덴의 베스트셀러 범죄 소설을 바탕으로 제작했습니다. 북유럽 특유의 차갑고 고립된 분위기가 장르와 잘 어울렸는데 특히 아침 9시임에도 아직 해가 뜨지 않아서 마치 한밤중처럼 어두운 아침을 보내는 장면들이 인상 깊었습니다. 이 드라마는 총 5부작으로 리뷰는 그중 3화까지의 내용이었는데요. 나머지 2화 분량은 한나와 다니엘이 몇 개월 후 또 다른 범죄 사건을 맞닥뜨리며 해결하는 내용이 펼쳐집니다. 저는 소설 원작 드라마를 보면 소설로도 읽는 것을 좋아하는데요. 안타깝게도 이 드라마의 원작 소설은 한글로는 번역된 바가 없어서 읽어보진 못했습니다. 제 생애 첫 스웨덴 드라마였는데 담백한 연출과 북유럽 특유의 분위기 덕분에 만족스럽게 시청했습니다. 오래살이는 지금 즉시 넷플릭스에서 시청 가능합니다. 리뷰 괜찮으셨다면 좋아요와 구독 부탁드립니다.